Ny i Sverige. Hej! Hej, Är du ny här? jag är ny här. Kom du hit idag? Idag. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Spanien. Är du i Sverige för att jobba? Nej, jag ska bo här. Är du här ensam? Jag är ensam. Pratar du svenska? Lite. Är svenska svårt? Lite svårt. Tycker du om Sverige? Jag gillar Sverige. Stockholm är stort. Väldigt stort. Var bor du? Jag bor här i närheten. Har du familj här? Nej, ingen familj här. Har du några vänner här? Inte än. Är du trött? Väldigt trött. Resan var lång. Väldigt lång. Ska du stanna länge? Jag ska bo här. Välkommen till Sverige. Tack så mycket. Lycka till. Tack. Vi ses. Vi ses. Söker jobb. Hej. Hej. Söker du jobb? Ja, jag söker jobb. Kommer du från ett annat land? Ja, det gör jag. Bor du i Sverige? Ja, jag bor här. Har du arbetstillstånd? Ja, jag har tillstånd. Pratar du svenska? Lite. Det räcker. Okej. Har du ett yrke? Ja, jag har ett yrke. Vad jobbar du med? Jag är byggarbetare. Har du erfarenhet? Ja, lite. Söker du ett enkelt jobb? Ja, ett enkelt jobb. Heltid? Ja, heltid. Kan du börja snart? Ja, det kan jag. Bra. Tack. Jag har ett jobb till dig. Okej. Jag ringer dig. Tack så mycket. Lycka till. Tack, hej då. På banken. Hej, välkommen. Hej. Har du bokat tid? Ja, det har jag. Är du kund här? Nej, inte än. Vill du öppna ett konto? Ja, tack. Ett bankkonto. Vill du ha ett bankkort också? Ja, ett kort blir bra. Kommer du från ett annat land? Ja, Bor du i Sverige? ja. Jag bor här.
Har du legitimation? Ett pass? Ja, varsågod. Tack. Har du en adress i Sverige? Ja, det har jag. Jobbar du? Ja, Vad bra. Kortet är gratis. okej, tack. Du kan skriva under här. Okej, Kortet kommer med posten. tack så mycket. Tack själv. Hej då. Hej då! Hitta kommunhuset. Hej! Hej. Ursäkta. Ja, Jag kommer från ett annat land. okej. Jag behöver hjälp. Ja, självklart. Jag är ny här. Jag förstår. Jag pratar inte så bra svenska. Det är ingen fara. Jag letar efter en adress. Vilken adress? Kommunhuset. Det är en bit härifrån. Jag har gått vilse. Jag kan förklara vägen. Vad bra. Tack. Gå rakt fram först. Okej. Rakt fram. Sedan tar du till vänster. Till vänster. Jag förstår. Sedan till höger. Till höger efter det. Ja, precis så. Är det nära? Ja, ganska nära. Tack så mycket för hjälpen. Ingen fara. Du är jättesnäll. Tack, vad snällt sagt. Nu hittar jag nog. Lycka till! Ha en bra dag. Tack detsamma. Hej då. Hej då. Tack igen. Ingen åsak. Ny granne. Hej. Hej. Är du ny här? Ja, jag är ny. Bor du här? Ja, jag bor här. Jag är din granne. Trevligt att träffas. Detsamma. Jag heter Tom. Jag heter Julia. Har du bott här länge? Ja, i 5 år. Jag gillar huset. Ja, det är lugnt. Är grannarna trevliga? Ja, mycket trevliga. Finns det en butik nära här? Ja, nere på gatan. Tack. Ingen fara. Jag kommer från ett annat land. Okej. Jag pratar lite svenska. Det är bra. Jobbar du här i närheten? Ja, jag jobbar här. Bra. Behöver du hjälp? Kanske.
Säg bara till. Tack så mycket. Ingen orsak. Ha en bra dag. Detsamma. Hej då. Hej då. Första lektionen. Hej. Hej. Är du ny här? Ja, jag är ny. Vad heter du? Jag heter Emma. Välkommen till kursen. Tack. Kommer du från ett annat land? Ja, Pratar du svenska? lite. Är det din första lektion? Ja, Bor du i Sverige? ja, jag bor här. Har du bott här länge? I en månad. Lektionen börjar 9:00. Okej. Det är 10 elever här. Okej. Har du en bok? Nej, Det gör inget. tack. Kursen är enkel. Bra. Gillar du svenska? Ja, jag gillar svenska. Lycka till. Tack så mycket. Vi ses. Vi ses. Boka en tid. Hej. Hej. Kan jag hjälpa dig? Ja, tack. Vill du boka en tid? Ja, Vilken dag? imorgon. Imorgon går bra. Bra. På morgonen eller eftermiddagen? På morgonen. 10:00. Ja, Vad heter du? jag heter Nina. Är du ny här? Ja, Är det ditt första besök? ja, Har du legitimation? ja. Jag skriver ditt namn. Okej. Din tid är bokad. Tack så mycket. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Ha en bra dag. Tack. På kommunhuset. Hej. Hej. Kan jag hjälpa dig? Ja, tack. Söker du information? Ja, Är du ny här? ja, jag är ny. Bor du i stan? Ja, Vad vill du veta? öppettiderna. Kommunhuset öppnar 9:00. Okej. Det stänger 4:00. Tack. Behöver du mer hjälp?
Ja, jag letar efter kontoret. Kontoret ligger till vänster. Till vänster. Sedan går du rakt fram. Okej. Det är på första våningen. Tack så mycket för hjälpen. Ingen fara. Ha en bra dag. Detsamma. Hej då. Hej då. Ursäkta. Är det här kontoret? Ja, det är här. Vad bra, tack. Om du gillade våra dialoger för nybörjare på svenska, lämna gärna en kommentar och glöm inte att prenumerera.